tuffa tag i klassisk kamp. Den franske idolen tvingas sluta efter dopingskandalen. Och nu ska hon slå till också i tävling. Sverige mot Finland är ju kampen som alltid väcker känslor, inte minst i boxningen. Den gamla fina läromstaden Uppsala, täckt av snö, arrangerade för första gången en boxningslandskamp. Landskampsutbytet med Finland, som för övrigt har flest segrar, började redan 1929. Boxningslandskamp är inte så prestigefyllda längre, och för boxarna är det stora målet att bli proffs eller att få en OS-biljett. Giovanni Alvarez, Falken, Gävle i rött, lätte tungviktaren, är bara 18 år, men ett stort framtidslöfte. För en månad sen blev han bronsmedaljör i junior-VM i Argentina. Giovanni, som har en proffsboxande bror, Fredrik Alvarez, mötte den 7 år äldre finländaren Ari Koronen i 81-kilosklassen. Här är finländaren illa ute i tredje ronden. Vi flyttar fram till den femte och sista ronden. Amatörboxning nu för tiden handlar ju om 5 ronder à 2 minuter. Svensken i rött slår hårt. Och finländaren står fortfarande på benen, men har problem. Och där får han ta räkning. Det är inte många sekunder kvar av matchen. Men tillräckligt många för att domaren ska gå emellan och bryta. Vilket OS-hopp han är, Giovanni Alvarez, inför Sydney år 2000. 2 svenska boxare har kommit med i SOKs talangsatsning för framtiden. Alvarez är den ene,